Varmt välkommen alla ni där hemma till domkyrkans digitala lördagskonsert. Idag kommer vi att få höra brasskvintetten Musica in Excelsis framföra ett varierat program med rubriken Trösterik lunchmusik och som innehåller musik från olika epoker, allt ifrån Bach till Steve Dobrogosh. Programblad finns att ladda ned via en länk på Facebook. Tyvärr har vår solist på orgel, Mikael Sager, blivit satt i covid-karantän. Och numret Konsert för orgel och brass av Vivaldi är därför struket ur programmet. Vi kommer strax att få lyssna till musiken, men innan dess en kort information. Såväl lördagskonserter som söndagarnas högmässa kommer att streamas under hela februari månad och samtidigt utgår fredagsmusiken. Så morgondagens högmässa kan alltså följas via både Facebook och YouTube. På domkyrkans webbsida i kalendern finns aktuell information. Följ den gärna regelbundet. Till sist, alla bidrag till domkyrkans musikverksamhet är välkomna. Swishnummer kommer att visas på skärmen under sändningen. Då lämnar jag över till Musica in Excelsis. Välkommen! Vi började med ett minnesblad av Fredrik Kuhlau. Han var försteviolinist i hovkapellet i Stockholm och dessutom musikdirektör vid Västgöta regemente i Vänersborg och även musikanförare vid Göta artilleriregemente här i Göteborg. Det här stycket skrev han 1897 till Raoul Hamilton, som då avgick som regimentschef. Nu går vi snabbt fram i tiden till år 2020.
Då drabbades vi av covid-19. Sett utifrån det är det inte så svårt att förstå en av våra trumpetare, Andreas Arehammar, som komponerat nästa stycke som han givit titeln Polka Trist. För det är ju inte precis kul med alla covid-restriktioner och begränsningar vad gäller konserter och mänskligt umgänge. Polka Trist. Johann Sebastian Bach, han behöver nog ingen närmare presentation. Vi ska nu spela den vilsamma andra satsen ur hans tredje orkestersvit i D-dur. Den brukar kallas Air on the G-string och är i original skriven för enbart stråkinstrument. Thank you.
Den amerikanske pianisten Scott Joplin har kallats The King of Ragtime. Han fick en klassisk skolning av en invandrad tysk pianist. Julius Weiss heter han. Sin första hit, Maple Leaf Rag, komponerade Joplin 1899. Och den följdes av många storsäljare. Han till och med komponerade en hel opera i ragtime-stil. På 1970-talet så fick hans musik en pånyttfödelse då flera av hans låtar användes i filmen Blåsningen som belönades med en Oscar. 1976 hedrades Joplin med ett postumt Pulitzer Prize. Och en av låtarna i Blåsningen heter Solace, det vill säga tröst på svenska. Och det är en mexikansk serenad, och den kommer nu. Thank you.
Nu blir det trösterik musik. Ett lekfullt stycke. Tamburin heter det och det skrevs av François-Joseph Gossec som levde i Frankrike under senare delen av 1700-talet och början av 1800-talet. Han dog 1829 vid hela 95 års ålder. Han upplevde den franska revolutionen och han träffade Napoleon. Han skrev symfonier och operor och när musikkonservatoriet i Paris bildades 1795 blev han medlem av dess direktion. Han kallas ibland den franska symfonins fader. Tamburin av Gossec. Något som stämmer till lugn och är trösterikt, det är svensk folkmusik. I Dalarna så fanns det en man som kallades Torn-Erik. Han var bland annat klockare, skomakare och spelman. Han sjöng en gammal låt från Ål som Nils Lindberg tonsatt och som Jerker Johansson arrangerat för brasskvintett. Och som solist på flygelhorn får vi höra Roy Ljungqvist. Thank you.
Då var det dags för en av de stora mästarna igen. Vi spelar nu en sats ur Eine kleine Nachtmusik av Wolfgang Amadeus Mozart, även om det är lunchkonsert. Eine kleine Nachtmusik är en svit i tre satser och vi framför nu den andra kontemplativa andantesatsen. Verket blev färdigt 1787, samtidigt som Mozart arbetade på sin välkända opera Don Giovanni. Thank you.
Nästa stycke heter Intermezzo och är en av tre satser i en brasssvit som skrevs av dansken Axel Jørgensen, som levde mellan 1881 och 1947. Han spelade viola i det Kongelige Kapell i Köpenhamn och komponerade huvudsakligen för sina kollegor i orkestern. Och den här brasskvintetten tillkom år 1942. Intermezzo. Nästa stycke är skrivet av Steve Dobrogosh, född 1956 i Pennsylvania och uppväxt i North Carolina i USA. Efter musikstudier i Boston så flyttade han 1978 till Stockholm, där han började uppträda och göra inspelningar. Han är flitig kompositör med över 1200 kompositioner inom jazz, pop och klassisk musik. Här kommer hans Resting Place i en instrumentation av vår trumpetare Fredrik Langgren.
Vi övriga som spelar är Roy, som jag tidigare presenterat, Henrik Andersson på trombon, Barbro Forsgren på valthorn och jag själv, Lennart Larsson, på tuba. Resting place. Vi avslutar med en klassiker. Trumpet Voluntary av Henry Purcell. Det är bara det att stycket heter inte så, det heter The Prince of Denmark's March och den är komponerad kring år 1700 av Jeremiah Clarke, som var den första organisten i den då återuppbyggda Sankt Paulskatedralen i London. Den danske prins som åsyftas, han heter Jörgen, eller George på engelska, och var gift med den regerande drottningen av England, Queen Anne. En kuriös detalj kring stycket är att det antagits som förbandsmarsch för den engelska arméns fältprästorganisation. Och med det så tackar vi för oss.